Nu måste jag... Jag kommer inte ut. Står han inte här? Det jävla otrevligt gjort, alltså. Det är helt sjukt. Nu, vi kan inte filma längre nu, för helvete. Jag dör själv snart. För oss, för vi är i Yosemites nationalpark. Det är alltså den näst vackraste platsen i USA, kan man säga. Etta, givetvis. Grand Canyon. Börjar man trötta på Grand Canyon? Kanske. Så här, vad går kvällens program ut på, Filip? Ja, det låter lite flummigt kanske, men ikväll så ska jag hitta meningen med livet. Och varför börjar vi då i Yosemites nationalpark? Jo, för några år sedan så när jag var ganska fragil för några år sedan. Under stundom är du det fortfarande. Ja, det är jag, men då mådde jag riktigt jävla dåligt, ska jag säga. Och då ramlade jag över ett klipp på YouTube, det gjorde 30 miljoner andra människor också. Men där en man sitter och blickar ut över just den här platsen faktiskt. Och så ser han en dubbel regnbåge. Vi tittar snabbt på det, påminner om klippet bara. Wow, that's a double rainbow. Oh my god. Wow. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Wow. Oh my. Wow. Too much. That's what it means. It's so intense. Nej, men jag kände det. Så där vill jag också må. Är det där kanske meningen med livet? Vi kommer i det här programmet. Jag kommer bjuda dig på en slags smörgåsbord med upplevelser i det sökande Kalifornien. Vi börjar hos Double Rainbow-mannen. Ja. Sen kommer det andra platser. Du kommer ikväll att hitta meningen med livet. Vi hoppas det. Det är alltid en varningsklocka när man hör de här eteriska, de här alltså glasgrejerna som slår mot varandra. Jag skulle säga att om det finns en gemensam nämnare bland liksom, eller för de här människorna vi har träffat genom åren i alla våra program, så är det att väldigt många har det här. Den här spelljud, ja. Men det är ju meningen med livet-ljudet. Hello, sir. There's steps right there. The hat of it, Double Rainbow Mountain. First thing I noticed with you, you carry around two cameras. Yeah, God told me not to go anywhere without a camera. God told you this, yes. He said. Is that true? God speaks to me directly, yes. Puff the Magic Dragon. This is where you filmed. Yeah, I'll you reenact it a little bit for us? Okay, exactly. Yeah, talk us through that day. So I'm sitting here on my computer and I send an email saying how I felt like I'm Noah. Could that be seen as slightly megalomaniac, comparing yourself to Noah? Yeah, he has that kind of omsele juha karisma. You know what I mean? Ja, men han är ju mördare människor. Ja, men det är samma, det är något märkligt som drar folk till den här. Trolliskt. Anyways. My house fills with color. And I always have my camera, so I just grab my camera, and the video starts when I'm actually right here. And I'm just holding it like this. And there's a big tree in the way when the video starts. I cut down the tree since. And so to just clear it... Just make sure that the tree never will sort of... Obstruct another double rainbow. No, it was because it was getting old. When I get to here and I'm clear with the tree, I actually get to around right here and I look, and it feels like someone pushes me foot to the ground, and I fall on my butt. Like this. Oh my god. The rainbow was like all the way from here to here, and I'm thinking, it looks like a giant eyeball. Yeah. And I'm like, what could have an eyeball that big? That's God. I'm in the presence of God. He just knocked me to the ground. Like I say, it's too much, you know, tell me what it means. Because why does God come to somebody and present himself? Once this is over and it disappears, yeah, you walk right into your house. Yeah, and I watch the video. Do you feel like this is gold? Oh yeah, I knew I was going to be a viral video person. When I saw that clip, I started to cry. It was incredibly powerful even for me, and sort of that's why we're here today, because when I saw it, I felt like I also want to be able to experience those things and feel those things. I want to be knocked to the ground. Right. I got to say that my favorite, I've seen many of your clips. I love the turkey one. Let's just have a quick look at the turkey clip. Okay. Damn, look at all those turkeys. Man, there's a lot of them. Is this like a mobile home or? Yeah, I drug it up here with a bulldozer.
It's very, very simple. 1990. Why am I not surprised? But then you have top-notch technical equipment. I do. They said you were gonna turn it down. Here, you're super, super stoned. I ate some cookies. This is very rustic. Yes. Is this where you cook? Here's some beans. Yeah. Made yesterday. Yeah. Nice. Actually made a video of making those beans. You can't make a video of everything. It's Valentine's Day and I'm making beans. So 16 minutes long. Yeah. 14th, this is one of my longer ones. Meningen med livet. Är du osäker redan? Men vad fan, vad är det? Men skämtar du med mig? Det handlar ju bara om att han lägger ut grejer på nätet. Du har ju inte träffat i Bullseye. Det är väl den här chansen. Jo, men du känner ju själv. I realize that this is a tough task because my hope, I'm a little bit naive. I thought I would be, you know, that I would feel the nature. You haven't even given it a try. No, but you're just talking all the time. But how could I possibly get in the right mode to find the meaning of life? Take off your clothes and walk off into the woods and don't come back. I can't believe he fell for this. Nothing. Sucker. Nothing happened! Ingenting hände såklart. Men hände! He says nothing happened. Yeah, because he didn't wait long enough. Du väntar inte tillräckligt länge, säger han. Jag tycker vi åker och käkar lite lunch. Du hänger på. Ja, men vad fan, du behöver inte frossa i det här. Okej, Bear är en trevlig man, men som svar på meningen med livet blev han ändå lite av en flopp. Han är helt enkelt för YouTube-skadad. Som tur är så bor han i ett område som är ett av de vackraste på denna jord. Och vad kan vara närmare en eventuell gud och mer storslaget än dessa otroliga vyer? Inget som ens den kräsne Filip kan motstå. Så, tillbaka till naturen. Det här är det vackraste jag har sett i hela mitt liv. Men skulle vi vilja komma till något som inte är en utsiktsplats? Men nu måste vi försöka smälta det här lite. Ja, men det här är bara en utsiktsplats. Bara för att det finns en sån här så finns det ju det här är ju otroligt. Oh. Är det 3 plus i din värld? Nej, men det är ju vackert. Ja. Så, nu är det lunch. Du är så jävla rastlös. Kan du stanna? Nej, men jag tycker väl att det är vackert, Fredrik. Men jag säger bara, det här är lite turistheaven. Ena utesluter inte det andra. Jo, det gör det lite grann. Vi skulle ju fixat något åt mig. Men titta där uppe, vattenfallet där. Ja, det hade varit något om du hade sagt, men ja, Filip, och nu ska du få liksom glida ner i vattenfallet i tunna. Då har du sagt, jag orkar inte det. Jag orkar inte, sätt mig på en jävla bar så jag får kolla på basket. Nej, det där är ju också laj. Jag är ju jätteberedd att ta in naturupplevelser, men jag vill ju vara för mig själv. Jag vill att det ska kunna drabba mig. Wow! Det här är det vackraste jag har sett i hela mitt liv. Ja, men problemet kvarstår. Nej. Skit nu bara i det. Säg ingenting. This is a place where I could find the meaning of life. If you stay long enough. How long do you think I need to stay? I've been here 26 years. I don't have that time, man. I know. So you might not find it in this lifetime. Att hitta meningen med livet. Då har du alltså fixat 3-4 utsiktsplatser och en man som kokar bönor på YouTube. Det är det här. Vad tror du att jag ska öppna en låda? Här är den, Filip. Varsågod. It's hard to find the meaning of life when you're going by a clock. God, tell me, but do it right now, real fast. That's but is that too much to ask? Det här tror jag i alla fall jag sökte. Det är något liksom mer vibrerande jag vill ha. Du vill gå på krogen. Jo. Can we get a campfire going at your place? Yeah. Let's go. I want to thank you for this. Oh, no problem. Jag skulle vilja glida på en flott där. Något sånt hade du kunnat fixa till mig. Jaha, men Bear ska få en chans till att slå Filip med häpnad. Vi ska få ta del av området så mytiska solnedgång. Du har misslyckats idag, punkt slut. Det har jag inte. Men nu känner jag ju redan nu
Jag pratade om vibrationer tidigare. Ja, men det handlar ju om någonting som är något mer än att bara stå och titta. Det måste finnas flera komponenter. Ja. Det här börjar bli lite religiöst. Titta. Solen håller på att gå ner. I love this bear. This he loves. Yeah. Look at the light, bear. I know, right? It right? is. And I'm sitting on my couch. To me, this life here right now is way better than Yosemite. Men njuter du nu? Ja, men det gör ju du. Jo, I get this almost every day. This is the woman who lives here. Lives here? Yeah, she's in Thailand right now. She lives here. Who? She's this girl right here, Ray. She lives here, and she was visiting from France. Maybe the meaning of life is actually to have your life in that sense. Surrounded by beautiful women, yeah. And you're making somewhat pointless YouTube movies. Yeah. My life. It's beautiful women from all over the world who come and drive me around in their cars, take me out to eat. I mean... I'm like this fat old man, right? How is it so? Yeah. Right? Yeah, you're blessed. I know. Yeah. Bad. Please. We're missing the campfire. We're missing the sunset. Okay, let's go. Oh. Oh, soft light. So, the sunset? This is the sunrise, that's east, and then that's the sunset over there, that's west. So we kind of, we won't see it? Yeah. But we did return to see some YouTube videos. Yeah. Ya-hee-hey-hey, ya-hee-hey-hey, ya-ya-hey-ho-hum. Ya hi he he, ya hi he he, ya ya he ho. Woo! Yeah! Det är egentligen den sista skärvan av naturmannen vi fick se här. Ja. För vi kom hit, ja. När du berättade att vi skulle hit så tänkte jag att jag skulle träffa en man som är liksom sammanväxt med naturen. Och hittat meningen med livet. Självförsörjande, inte beroende av någon, gillar att blicka ut över vidderna. Det vi träffade var ju en man som säkert har hittat meningen med livet. Men meningen av livet är ju inte i den här framen och den här vackra utsikten. Utan den är ju när han sitter och tittar på YouTube-videos med sig själv. Ja. Men det är ju en mening med livet, men det var inte det jag sökte. Vi har mycket överraskningar kvar. Vidare ut på nya äventyr till ett kloster närmare bestämt. För kanske finns meningen med livet inne i oss själva. Kanske handlar allt om att nå en inre frid och finna sig själv i något större. Ja, nu är ni på väg till det här klostret som Fredrik har fixat. Och det tycker jag är en jättehärlig idé. Efter gårdagens fiasko... Nej, det var inget fiasko. Ja, Bear var ju underbar. Ja, Bear var underbar. En fantastisk karaktär. Här är det något helt annat som väntar. Det vill säga ett klassiskt kloster. Dels är det människor, till skillnad från Bear som har allt han behöver. De här människorna, munkarna här, har ju avsagt sig allt jordligt för att uppnå ett högre tillstånd. Jag vill också bli R. Kelly. Jo, men... Han har ju också inte meningen med livet. Knulla och sjunga. Det är det. Det blir bara bättre och bättre. Vi måste spela hela låten nästan. Storm is over. Storm is over now. I can see the sunshine. Fort med att ha dina barn i bilen också. Så, New Clairvaux Abbey. Storm is over. Ja, det blir en låt som jag... Du är helt nyfrälst den här låten. Med en svart artist. Bland det bästa du har hört, eller? Ja, en svart artist. Ja. Hello. Hello. Hello, I'm Frederick. I'm Father Placid. Placid. Nice to meet you, I'm Philip. Placid. How long have you lived here? 14 years. It must have been a very big step to decide that you want to be... No, because I had been in process for about 6 years before I entered. So it's like, anyway, I took a long time to discern whether or not this was for me and then to able for at least my family to let me go. And they accepted now?
Yeah. It's interesting to get a glimpse of what a life could be like in a monastery. Är det bättre vi kanske ser det här som det är? Det är ganska behagligt ställe. Mm. Oh God, come to my assistance. Lord, make haste to help me in silence and peace. Tror du det har hänt någon gång när någon bara är på en sån här, sitter riktigt så jag ruttnar och så går jag raka vägen till en bar. Så efter 6 år här så bara, nej, nu går det. Ja, men folk hoppar av liksom. Tror du de går raka vägen till en bar då? De blir aldrig barkillar ändå. Det är många steg. Du går inte härifrån, du börjar jobba på Brillo i baren. Så gå härifrån, du blir marknadschef på Happy Socks. Jag var munk tidigare, nu är jag marknadschef på Happy Socks. Jag får inte skratta. Vad gjorde du? Sluta precis på kloster. Också. Det är det ytligaste man kan vara. Det är världens ytligaste jobb. Det ska inte sluta. Det är det absolut ytligaste man kan göra. Det är det. The premises often? Only for like medical appointments and for business trips. Are you gonna live the rest of your life here? Yes. That is a big step. And it's a don't you ever just reflect on that? And you can't be bored with yourself. You can't live this life. That's, for me, it's, I mean, I'm very social in a sense. You know, I love hanging out with people. What do you do when you're by yourself then? I can read. Do you watch television? Have you seen True Detective or something like that? No, we don't watch TV. What's the last TV show you ever saw? Buffy the Vampire Slayer. Did you like that show? Yes, I like that. Don't you miss it? No. Hello, sir. Congratulations. It's your birthday, right? You look healthy. You've been here how many years? Since 1955. What was the last TV show you saw? He saw Buffy the Vampire Slayer many years ago. Do you remember the last time you watched a TV show? Oh, Mamma Mia. Starsky and Hutch in the 70s? Well, let's see. The really last time I was really watching television would have been the late 70s. Have you ever watched a TV? The U.S., though, the television era was just beginning in the early 50s. Yeah. Maybe Bob Hope rings a bell? Bob Hope, the comedian. Absolutely. Oh, yeah. Yes. Okay. Well, very nice meeting you. Same here. It's happy birthday again, sir. You're Philip. I'm Philip. Yeah. Nice meeting you. Happy birthday again. Thank you. Next year is the big year, then. 90. You're right. What's going on, Placid? See you. See you. See you. Bye. Kan man sträcka sig så långt? Kan man säga att munkarna lever ett tragiskt liv? Eller är jag fördomsfull då? Ja, det är jag. Ja, det är du. Men däremot så tycker jag att de känns liksom lurade. De är lurade på livskonfekten. En sån som Placid kan ju ha haft det lite tufft i livet. Och då är det naturligtvis jävligt skönt att bara skydda sig bakom de här jävla liksom gatesen in där. Alltså, fan vad jag älskade Placid ändå. Någonting jag skulle vilja åka och hämta Placid. Men samtidigt kanske bra att han är där. Men så, hur som helst, det går inte att göra. Liksom. Så det är bra att vi lämnar det. Det är ändå inte meningen med livet. Nästa ställe som jag har styrt upp är någonting som egentligen inte borde passa oss. Men vem vet, kanske är i den stora utmaningen. Man kan växa som människa och därmed nå meningen med livet. Mm.
Då så, mina vänner, är vi framme alltså vid det här som kallas Silent Retreat. Det är väldigt populärt nu bland människor som har mycket pengar, tror jag, att ta sig till sån här gorgeous miljöer. Så är man här, håller käften i en vecka. Och så kommer man tillbaka med nyladdade batterier till varandra. Det påminner kanske lite om när yuppie-killarna på 80-talet. De var ju lite utbrända, så de la sig själva i koma i tre dygn. Söv ner sig. I Japan eller? Nej, New York. New York. Ja, men så vi ska in och träffa någon människa som jag antar är ganska flummig. De kan berätta om det här, men vi ska också prova på det här nu. Jag tror att av de människorna som finns på jorden, som det här är en störst omställning för, så är det ju vi. Vi pratar väldigt mycket. Det är ironiskt att vi är. Är det tysta leken börjar nu? Nu! Det jag ska göra nu är kanske inte helt okej. Okay, men i min strävan i att finna meningen med livet ska jag nu göra något som sökande amerikaner har gjort i generationer. Jag tar seden dit jag kommer, och här i USA är det jag nu tänker äta och lura Fredrik att äta inte lika kontroversiellt som det är i Sverige. Jag fick med mig en liten kaka i present av Bear. En present det är dags för nu. Någonting är det. Ska du... Måste ha någonting som man bara kommer igång. Är den gammal den här eller? Nej. Men har du fått upp kakan eller? Vad sa du? Har du ätit upp kakan eller? Ja. Nej, ja. Hade du mer eller? Alltså, du ska ha... Jag tror inte du ska ha mer. Det var en speciell kaka det där. Då fick jag bear. Jag kan inte säga vad det var i kakan. Men de som fattar, fattar. Det var ju en konstig kaka jag gav dig. Men det blir... Jo, du kommer vara bäng snart. Du bäng. Men sluta nu. Snart är du helt bäng. Sluta. Du, lägg av på riktigt. Lägg av. Jag tycker det här känns jätteobehagligt, seriöst. Jag har aldrig tagit det här. Det är väldigt starka grejer, tror jag. Men det finns ju ingen action ännu, så att säga. Men håll inte på att spotta så mycket. Men så här får man inte göra. Det här är jätteomoraliskt. Du kunde ju frågat mig först. Jo, men vad fan? Ska du stå och snacka moral? Är du säker på att det blir så stor effekt? Det får vi väl se. Hur mycket brukar Bear äta? Ja, du äter lika mycket. Du tog lika mycket som Bear brukar. Men Bear har ju, för man lever ju på sånt där. Innan det här slår till, 15 minuter när vi försöker göra ett reportage om vad det här är. Men jag bara är orolig för att vi ska få ihop. Vi måste få ihop en akt i tv här nu. Men du måste sluta prata nu. Jag orkar inte höra ett ord till. Kom nu. Hello. Hey, how are you? I'm Philip. Nice to meet you. Hi, I'm Philip. Frederick. Nice to meet you. Frederick. I'm Ruth. Philip. Frederick. You're Ruth and Bruce. Ruth and Bruce. It rhymes. People come here just for silence and feel the peace and quiet. And we find that's what people really. Americans really are in stress. Yes. They're always in. So are the Swedes. I mean, we're sort of famous for constantly talking in Sweden. Where, yeah, honestly, it's our job to just talk and talk and talk and talk. He's also incredibly stressed out in a sense. He tried to be very efficient, and he's constantly on his phone. We would really need something like this. We're the worst. And let's can we go to some of the more scenic places and continue talking? Fredrik, kan inte gå före. I'm just walking with Ruth. Tänk inte på kakan. Tänk bara på det. Jag kan inte formulera mig riktigt. I love all these benches, yeah. You love all the benches? Yeah, but I love the idea of having many benches. Yeah. That's nice. That was just so funny that he loves benches when he's surrounded by his scenery. It's all right. He's taking random moments of quiet. Wow, look at that tree. Yeah. Looks like a Swedish tree. How would you know a Swedish tree from an American tree? I don't know. Isn't there something Swedish about it? I don't know. Känner du, jag har lite tryck nu över bröstet på ett väldigt oskönt sätt. Känner du det? Was that a, is that a flute or something? No, those are cows. Oh, sorry. It sounded like a flute almost. Yeah. Can we just be here for a while? Yes. It feels very soothing to me. Mm, I love the smell of the... I think this very normal chair, it's... So this is where people gather every morning at 9 a.m.? The bells ring, and every morning we sit in here for an hour and practice that meditation. That's nice. It's such a long sound. That's the longest sound I've ever heard. It felt like I was... Like, things going out to the sides. It was very strange. Wow, it was really strong. Whew.
So give me a few more seconds of that vastness and great holiness feeling. Great. The long sound again. Verkligen bland skräckblandad förtjusning måste jag säga. Väldigt, det är ju... Men, känner du dig bäng? Va? Svara då. Känns som, är de sura på oss nu? Nu börjar jag bli väldigt nojig faktiskt. Att de känner att det är någonting som är fel. Oh, that's nice. So you stand behind me here, and we all look out here. And we'll just do a couple of the movements. I bring in all the beauty that is around into my heart. I flow, and then you just sit, stand there and feel that. You don't have to be perfect. No, that's why I have such heart. Men det är väldigt svårt att jobba. Jag vill bara dra härifrån. Jag vill bara sitta i den där stolen. Fast jag väntar, de är ju jättebra på karaktär också. Trevliga. Ja. Du skrattar så. Så, nu måste jag låtsas prata, för nu står han bakom mig. Nu ser jag det nojigt och genant att han står här med sig. Vad ska han tro? Nu är det bara panik. Vad ska han tro? Vad ska han tro? Står bakom mig. Nu måste vi åka härifrån. Jag står i dörren. Nu har jag förstört allt. Nu har jag försökt. Vad? Så kan vi inte göra. Vad ska han tro? Det är så paranoid. Vad ska han tro? Här står vi. Och så plötsligt bara... Vi måste åka härifrån. Vi kan inte vara nu. Vad tror du? Vad ska de tro? Har Filip gått? Jag känner mig så ensam nu. Nu måste jag... Jag kommer inte ut. Står han inte här? Så, nu. Hej då, nu får du ta hand om det här. Jag orkar inte. Ta mig fan den dummaste idén någonsin. Den dummaste idén jag kommit på. Hur fan kan jag vara? Vilken dålig jag är. Det är fan... Panik har jag ju nu såklart. Vi måste dra härifrån nu. Kan jag sätta den där bilen? Det är ju helt respektlöst mot dem. Vad fan? Det är jävla otrevligt gjort. Det är helt sjukt. Alltså, det här går ju inte. Det är så frukt. Det är helt fruktansvärt. Det var en jävligt dålig idé. Så det var inte min idé. Nej, fan, jag fan ursäkta. Det är hemskt. Det är hemskt. Det är hemskt. Det är verkligen. Jag tänkte käka en lunch, men alltså du förstår. Det går lite. Det går att sitta och skratta sig genom lunchen. Vi måste se det som att vi sitter och äter mat. Vi är hungriga och så är det trevliga människor och så har så ja alltså, på riktigt det här kan du tala på. I huvudet. Nej, tyst nu. Så det är mitt verktyg den här gången. Jag kan klara det här. Nej. Vad ska han göra? Kan vi stoppa honom? Hello sir. Nej. Well, did you find anything here on the bench? Yeah, I found some sort of inner rest, I think. Really, really appreciated it. It's so okay. Beautiful. It's a special place. It's so it's almost too much for me. I feel strange. Now, this is probably my favorite spot here. Jag kan du stupa framför mig. Jag kan inte, nu får du gå upp någon. Då står jag kvar. Säg att jag vill stå där och ta in det lite grann i början. Snälla, gå upp och säg att lätt. Men jag orkar ju för fan inte ha någon kors. Jag klarar mig inte annars. Nej, men jag kan inte ha någon kors. Är du galen? Nu måste jag undra, varför har jag kommit och träffat dem här uppe?
Wow. We must go. Oh, no, this is going to be great. I feel so, it feels, you know, exhausting almost. And it's okay. Where'd you guys drive in from for today? Napa. You're in Johnsonville. Johnsonville is nice. Yeah. Oh! Whoa! Nobody got that. That's a special message. That was strange. It's so strange. They just came down on mommy's ass. The three of us. I just want to say before I get, thank you very much for having us here. Before you start laughing yourself to death on your own. Yeah, I'm just scared that I'm going to, I want to clarify that I'm so grateful to you. Because when all these things happen now, I may start laughing again. And so just, you know that. It's been great. No. Oh, oh. Jag har aldrig någonsin varit mer utmattad nu. Hela, alltså... Skulle du klara det en gång för alla att det var jättedumt på massa olika sätt? Nu, inte ett ord mer om detta. Nu drar vi ett streck. Har du visit nu eller? På en av de värsta i världshistorien. Vad fan? Shh, det är ren skräck bara. Vi kan inte prata om det. Så, stopp! Can you hear me? Utmattade i såväl skalle som själ ska vi nu söka meningen med livet i något betydligt mer jordnära. Att vara planlöst, glida omkring mellan Kaliforniens alla vackra vingårdar och testa viner. Kanske är det här man hittar det allra bästa russinet i kakan. Men nu har vi ju onekligen gjort en avstickare från din spiritual journey. Vad är det du hoppas uppnå här? Men det är ju vidderna och känslan av att... Det är också någonting med de här vingården att man bara gör ett kort stopp, får sig lite extra livskvalitet sen vidare till nästa. Ja. Är det en metafor för livet menar du? Att just att åka till många olika... Men jag tycker ändå det är så jävla mycket bättre. Det finns nästan ingenting jag hatar mer än män som åker till Irland och testar whisky. Nej, det är fan det vidrigaste jag vet. Ja. Det här är ju... I konkurrens med... Men det här är ju den smarta mannens whiskyresa. Oh wow, it's beautiful. Eller? All right. Well, I'm going to start you all off with the 2012 Sauvignon Blanc. Yeah. Det här är vad man, det här blir vaskning. I slutet av dagen blir det en häxblandning här. We call that jungle juice. Jungle gin, red wine, whatever. Yes. Yeah. Yes. Yes, fantastic. Very few people dislike it. Napa. Det är hit man ska flytta eller? Det tror jag inte du kommer att vilja. Jag måste ju flytta till många ställen innan jag dör. Var på Filip nu? Jag vet inte. Någonstans. Någonstans? Han flyttar ju jämt. Nappa nu. Där avslöjar du dig själv. När du säger, var bor Filip nu? Jag vet inte. Att det är viktigare vad folk säger om dig. Häpnadsväckande. Vad är häpnad? Din narcissism ibland är en häpnadsväckande. En man som flyttar mycket och tror att människor mår bra, andra mår bra. Jo, jag säger så, det är inte alls som folk går och tänker på mig på en daglig basis. Men när de ser en bild på mig så tänker de i alla fall inte att han skrapar en bilruta i Bromma. Så att säga. What's next? Vinprovandet ska fortsätta! Hur många sådana ställen kan man besöka på en dag? Ja, men vi kan fråga vad rekordet är. Are we pouring you wine? Yeah. Please. Okay. Swedish celebrity. I'm like excited. That's very awesome. How many, is this the first visit you do today? No, this is the fourth one. Fourth winery. You're a little drunk, I can see that. A little bit. Are you guys a couple? No, we're not. Oh. We're actually... Two kids? Not together. No. Okay. This was great, by the way. When I see them, de har ett väldigt bra sexliv. Men jag tänkte ju säga, nu åker de normalt på fyra vingårdar. Så de kommer knulla skiten. Ja, men visst, har de inte väldigt knullaura? Ja, de knullar jättemycket, men... Det måste vi nästan fråga dem. Ja, det kan vi... Ja. Ja. Fredrik said that you have an... Your aura is that you have a great sex life, you two. You seem very, like, a sexual people. That's true. That's probably true. Yeah. Yeah. Fuck each other's brains out tonight, maybe? Yeah. Probably. Yeah. Definitely. Okay. Now even I'm a little embarrassed. Ah. Oh. Det är liksom efter ett tag så slutar man bry sig om vinerna. Det är mer det är mötena också. Ja. Tyckte du att de var ett sexigt par eller? Nej, men var de så sexiga? Det var något sexinriktade. Ja, de var det på något sätt. Han hade den här känslan av att han knullar bakom och så har han liksom händerna så här. Han är liksom så här triumf. Men hon var ju liksom lite vinglig så där. Ja. Hon var ju liksom
också lite Bonnie and Clyde-grejen. Då skulle du kunna åka och mörda. Då skulle du kunna säga att vill komma med på en trekant och sen hade man blivit ihjälhuggen istället. Ser man liksom amerikanerna står där liksom rika och välbärgade i många här. Äldre män med plastikopererade fruar. Skulle fan kunna tänka mig på äldre dagar och plastikoperera mig. Det är någonting, det är lyxigt att vara plastikopererad, eller hur? Touring and tasting. Ja, det är lite finare, eller hur? Hello, sir. How are you? Well, Jack Bender. I'm Philip. Nice to meet you. Hi, Philip. Frederick, nice to meet you. Frederick. We said it's a different kind of bar hopping. It's more sophisticated. Right, right. This is jävla rent överallt. It's so clean. Everything is clean nice. Here. Yeah. Why shouldn't it be? This is Cabernet over here, and this is Merlot. Then you have art. You know, I love this place. Well, it's really magnificent. Dyra litografier på väggarna. Det är precis vad jag behöver idag. Wow. Väldigt många nu. Fel, that means wrong in Swedish. Actually, is it? Yeah. Oh, very good. Very good. Alltid bra. Det här är, nu mår jag så bra. Så. Nu, det här är ju nästan meningen med livet. Nu är vi nästan framme. Är vi det? Oh, this is so good. Well, hopefully you're just a few steps closer to finding the answer to your question. Det är trevligt att åka på resor. Tänkte du ta med mig när jag har fått stroke och du tar med mig för att bli schysst mot mig. Jag sitter och jag med min skötare. Och du kan inte längre ha samma... Det är nästan en film, det är en dokumentär då när du inte kan ha samma samtal med mig. Jag sitter bara och dreglar och du torkar mig i ansiktet. Dyra så här, poetry-viner med sugrör. Ja. Och du försöker sätta på musik där du ska kunna urskilja en reaktion. Att jag ska kunna... Ett minne. Att jag kommer att komma ihåg... Jag vill se att det är någonting tänds i ögonen. Man har jättelite... En liten glid. Då sätter jag på den här låten. Och det är, hela resan är värd det. Ja, om... När det... Här. Här händer det någonting i ögonen. Jag kommer ihåg något. Men du kan inte prata med mig om det. Då ser jag ögonen när du ser så här. I was in a tunnel. Ja, han tar in det. Kommer du ihåg... Kommer du ihåg vad roligt vi hade? Plötsligt, för att tillbaka ett halvt år. Jag var tyst i tre år, så nu. Berätta för dig att allt bara har varit ett skämt. I can't see the sunshine. Nappa. Titta vad vackert det är. Lite ont i bröstet också. Men vad fan? Nu? Ja, parodiskt nog. Det fick jag faktiskt det nu. Det här är att man maxar tycker jag. Den här vinflaskan ska ju avnjutas på det här sättet. Den här resan har ju inte tagit en oväntad vändning. Men meningen med livet fanns ju någon annanstans. Än hos Bear eller på, du vet, Silent Retreatet eller på klostret. Den är ju här. Men den är ju det. Det här är ju... Det här är ju meningen. Men nu får du ändå, tror jag, vara lite tydligare. Nej, men att sitta och prata med dig någonstans. Lite vin involverat kanske. Vacker miljö. Man har liksom tid att göra det. Herregud. Ibland går man verkligen över ån efter vatten. Att med ljus och lykta jaga meningen med livet i så märkliga hörn av universum. Visst, jag älskar den frodige Bear och hans harsiga YouTube-narcissism. Och självklart förtjusade jag mig i den älskvärde lille munken Placid. Vinprovning. Underbart. Människor från Texas med spännande sexliv. Lovely. Silent Retreat. Kanske de märkligaste minuterna i mitt liv. Men allt detta var bara viktiga pusselbitar som ledde fram mot den självklara sanningen som fanns där hela tiden, mitt framför näsan på mig, i ett ständigt pågående nonsenssamtal som jag hoppas aldrig tar slut.
tidigare. Det är ju så. Det här är ju det bästa. Det känns nästan som hela serien. Jag har bara jagat någonting. När det i slutändan är det här jag vill ha. Fast ibland så måste man ju ut på sidospår för att hitta tillbaka till huvudspåret sen. Är det en dubbel regnbåge eller? Det är det. Den är ju dubbel! För i helvete! Den är ju dubbel! Den är ju en! Lite till vänster där borta om den större! Det är ju dubbel! Det är double rainbow! Det är ju otroligt! Jag har aldrig sett det! Va? Jag har aldrig sett det! Det är en double rainbow! Aldrig någonsin sett! Wow! Jag måste flytta hit. Storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine. Beyond the clouds. I can feel heaven. Yeah. Titta. Ljuset faller ner över bergskammen och så kommer det fåglar som flyger rakt igenom det. Och det filtrerar. Det är fint, men nu vill jag inte filmas. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!